Det är lustigt att använda det här ordet succession för att det finns en tv-serie som heter Succession. En av mina favoriter. Men jag tänkte fråga, har du sett på det? Jag har till och med sett episod 1 av säsong 3. Ja, precis, som kom härom veckan när vi spelade in det här. Ja, det är också en av mina favoritserier. Har du någon favoritkaraktär där? Jag kan bara säga att jag är road över hur fullständigt Helsingin Sanomats recension missade målet. No. Då de sa att det här var en beskrivning av hur den här stackars dottern alltid blir förfördelad. Jaha. Den här maktkampen bland deras syskonen. Mm. Och den recensenten hade nog inte förstått någonting av den serien. För de är ju alla parodier, de här barnen, av fyra mycket olika personlighetstyper. Vi brukar ofta i vänskapskretsen kämpa om det, att vi liksom, vem är vem i verkliga världen? För den är så jävligt bra gjord, det är så underbara parodier, att man kan säga att den här ifrågavarande sonen påminner exakt om en person vi känner. No, du som är lite mer inifrån den världen, är det mera tragedi eller mera komedi? Serien eller världen? Ja, serien. Nej, det är ju en underbar komedi, men den är så intelligent skriven att för en person som haft att göra med familjeföretag och förhållande mellan liksom två generationer av mycket förmögna människor, alltså en mycket förmögen far med i det här fallet fyra barn, så den är bara så extremt träffande. Och den är klart, lite måste man kunna USA för att förstå en del av de där speciella amerikanska grejerna och juridiken. Men när det gäller personporträtterna så är de universella och de är nog förbannat bra. I den serien, nu ska vi avsluta här, men i den serien så kan ju Kendall Roy ringa till presidenten som kallas för russinet i serien. Har du den typen av kontakt att du lyfter luren och ringer till Niinistö? Ingen ringer till Nils, man ringer till hans sekreterare och ber om telefontid.